Vad gör vi, farmor? Vi har pallat blommor. Där har vi liken. Jag bland syrenerna. För vi har tagit studenten, för vi har tagit studenten, för vi har tagit studenten. Fy fan vad vi är bra! Hittar du någon? Jag drar du så bryter jag. Det är ju en högst upp där. Där uppe. Bara kan få ner den där. Det ligger liken. Den va? Ja, nej. Lite längre in va? Nej, den har vi tagit. Har vi tagit den? Ja. Det är den där inne. Akta nu så det inte ramlar in. Ska jag hålla i dig? Ja, ja, vänta.